Carl Lindberg. Jag är student och pluggar här på Växjö Nedre Universitetet. Jag är från Växjö, annars också. Jag är också från Växjö, men jag bor i Vetlanda och jag jobbar på en högstadieskola och driver en firma. Jag började för 3,5 år sedan, sen höll jag ett uppehåll och har börjat igen nu. Jag började för 3 år sedan, lite till och få när jag kör. Jag kände att det var nära till Växjö, ja, att det låg, ja, i min hemstad eller så. Jag har alltid gått på med träning och då jag har gått från fitness till crossfit, för jag tycker det var roligt med lite mer kondition och lite mer styrka, så det är en bra kombination. Komplettera varandra bra.